Hallå Ludde! Men! Ja, det är här upp, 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 Jag vill ha! Roa Hugo! Ge dig! Lägg dig på! Får inte tappa här i laget redan! Sanna med tre! Men alltså... Ludde hem! Gunnar hem! Jag visar.
Ja, det är inte säkert. Vinner Elliot! Jag kommer vi Axel! Jag Simon, ta med sig upp din kille, ta det lugnt! Vi ska komma så långt ner, ta med! Ta med, kliv upp lite! Kom upp i laget, ditt grabbar! Följ med till mina, följ med! Vänd upp, vänd upp! Ja, du. Just taget, Oskar Henning, vi kommer upp lite. Jakob, Simon Elliot, vart har vi? Lyft taget! Hör lugnt, Leo. Han kommer att skicka läget. Centrera. Kom inte. Det ska du ha, Leo! Vatta mot varandra, vår Leo, skjut i! Fortsätt! Okej, hopp i! Kör vi, Leo! Hjälp av killar, kom nu, vart har vi? Vår. Leo! Hej! Ja grabbar, kom rätt! Ta med Elliot! Leo, centrera! Kom med hit! Fall. Äta grabbar! Kom då Tammy! Har vi Elling? Andra bollen Elliot! Elliot, bobar! Kom med Leo! Du är bakom! Kom lite där Leo! Du har bakom dig! Där har vi den! Kom igen! Sätt upp killar, sätt upp! Kom igen! Nej, men Emilien! Nu! Bra, kom igen, fortsätt! Gå, Axel, gå lite också! Axel! Kom igen! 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 K
Thank you.
där. Axel! Axel, kommer du? Kör upp för snabbt, det blir lättare. Kom igen nu. En skit. Kom igen, grabbar. Det finns ingen energi alls. Baka spelet nu! Kör Radjab, kör! Ludde! Elliot.
Har du det? Vad Rajas var det? Fotos vin för. Rajas! Hej, vem är mitt vin? Rajas! Ange! Hej, fixa dig! Vilka är mitt vin? Du och Blake. Va? Ja. Vad fan är det där? Rajas, var är du? Vad fan? Det är verkligen en mark. Och ner i bröderna. Kolla solen, det ser du. Du kommer låda fram agerat på tåg. Jag kommer skjuta på här. Vad bra! Filip! Ja, Filip! Ska du tamma sig? Bra, Rajab! Kommer du? Så är det jag! Han är där i erbjud i alla fall. Han är inte i EFO! Kom in där! Ja. Kom igen. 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 Kom ig
Kom hit där lite. Kom igen, gubbar! Bra, Axel! Håll dem kvar, varsin! Gunnar, det är deras! Hem! Varsin! Nu får vi! Axel! Kom igen! Axel, in i boxen. Bober, in i boxen. Emil, eller Arme, Mure, in i boxen. Lägg in den i boxen. Filip, kom in istället. Kom in, Filip. Emil, var med lite där sen. Följ med Tommy! Det kanske är det.
Ska man hålla på så där för på? Jo. Nej.